festa leva só uns. Neve festa do vigolos. Testa leva só uns. Jag vet att du vet det, om du är med i spelet. Får du följa regler, det är inga dumheter. Jag vill bara göra pengar, så länge jag levt har längtat. Vill ha det vi såg i filmer, och nu våra liv i filmer. Ännu har rockat två Gucci-tofflor, vart när upprevet två stycken Barbie-dock. Och vi var kända här innan ni visste något. Och bara 100 gubbar, inga fuck you råttor. Posta on the block, Maja var bebek. Om det kommer någon musch. Tjena, tjena, ni uppe, det är Magic Mike och Danve. Bro, Don Vedo, en gäst är med mig, en mukbang. Ska köra en riktigt sjuk mukbang med donar kebab. Vad heter det här? Det var det enda jag gjorde. Är någon som vet vad det heter? Kassilade. Nej. Kassaydi, kassaydi, tashish kanon, något sånt. Vi har är det hamburgare med Doritos? Doritos burgare. Doritos burgare. Samarbete med Doritos och Döner, de har gjort en kolla. Ja, precis. Och här är spicy. Pommes. Spicy pommes. Jalapeno pommes. Me. Jalapeno. Vi ska köra, vi ska äta först. Sen vi visar då. Vad ska du börja med, bro? Bror, jag vill börja med en smär. Den här ser jättegod ut, asså. Hamburgaren. Okej, vi ser till kolla. Kolla på den här. Jalla, skål min bror, skål, skål. Skål. Jalla, vi kör på. Åh, men bror, jag hörde att du gillar inte att äta så mycket vatten. Va? Du äter inte så mycket. Äter jag inte så mycket? Bror, jag äter ändå mycket, men... Bro, du äter mer, bro. Ja, 100%, bro. Kommer du äta allt detta? Jag kommer inte överdriva och säga allt detta, men jag kommer försöka äta hälften, till exempel. Vad har du för planer i framtiden? Genom musik, skottspelare, YouTube? Denna vecka jag släpper låt, alltså. Vad är för låt? Enjoy your life. Har du hört den, eller? Ja, jag har hört lite av det. Vad tycker du då? Det var riktigt sjukt, faktiskt. Du vet, efter jag har hört det, jag började dansa. Dansa? Direkt, ja. Men bro, du har utvecklats jätte bra på rap. Ja, varje låt, vad brukar du göra ja, efter du släpper en låt? Vad brukar du få för feedback från folk och så? Bro, det brukar vara bra alltså, alltid. Don V. Varför byter du från Vichassi Dos till Don V? Alltså, det där var Sachi Dos, det var... Vet du, det var... När jag gjorde min YouTube-kanal första gången, när jag var liten, jag gjorde den för att kolla videos, förstår du? Alltså för att kunna prenumerera, du vet, jag ville bara ha så, jag ville ladda upp. Och då, jag vet inte ens hur det blev det där namnet, alltså, jag minns inte ens hur, förstår du, det bara blev så. När jag började lägga upp videos sånt, efter ett år jag bytte, fattade det. Vad är det för namn då? Jag vet inte ens själv var det kommer ifrån, förstår du? Men den är ganska bra namn. Jag tycker den är bra namn. Ja, jag vet inte, det var lite, jag vet inte. Sen hur fick du namnet Don V? Don V, bror. För bror Versace, förstår du? Sen Don V, förstår du menar? Ja. Du gjorde skit och prank i Emporia. Bror, Emporia-tiderna, bror. Det var... Bror, vi var små, alltså. Vi skojade. Bror, först egentligen vi gick dit och flippade med folk utan att filma, förstår du? Vi var dumma med folk, vi flippade med oss. Bror, det var många som gjorde det. Men sen när jag började göra det, bro, det var bara jag som ville göra det på video. Så de andra de ville inte filma vad de gjorde. Jag är klar med den här. Jag ska börja med den här. Detta är en gymbox. Och den är 300 kalorier. Ingenting, alltså det är typ inte mycket. Alltså. Jag svarar, han är farlig. Han är mer farlig än mig. Han åt en hel hamburgare, så han gick till andra maten. Vi är fortfarande på en hamburgare. Ja, men bara lämna lite här också. Tror du kommer äta mer än mig? Vem? Tror du kommer äta mer än mig? Nej, jag tror inte. Jag vill se, ey, vad sjukt om jag äter mer. Vi ser. Bro, jag undrar någonting. Hur gick du in i festen? I festen? Det var Eddie, bro. Eddie, han fixade in mig. Eller fixade in, alltså. Han skrev till mig. Bro, vill du vara med i TV? Sen, du vet, jag trodde först han flippade. Tänkte han skoja med mig. Fattar du, vadå, vadå med TV? För bror, han var också, du vet, han, jag visste inte att han hade alltså, något med SVT att göra. Alltså. Jag tänkte han här, bror, han hade 200 följare. Jag visste ingenting om att han kände folk i SVT och skulle vara med och sånt. Fattar du? Så jag trodde han skojade. Sen han sa, ja, fixa in mig. Sen han sa, lyssna, du ska mejla dit, sök så, bla bla, gör så här. Så, sen jag gjorde det. Jag gick dit, jag sa, jag känner Eddie, bla bla bla. Och du vet, de älskade Eddie. Sen... Ja, där de tog in mig.
Det var tack vare Ribby alltså. Har en till den donorbox, men det är inte till folk som går till gym. Det är till vanlig folk. Har folk som går till gym. Den här är nyttigare. Den här är med pommes och den är lite... Ja, det är med pommes och grejer. Vi ska lägga sås också och grabbarna. Så gick du så på SVT. Du fick en ganska bra roll. Efter Eddie. Jag diggar med roll, den är rolig att spela. Ja bro, det är bra. Du är boxare, eller hur? Ja. Du är en boxare. Ja. Kan du boxa så fort? Är du bra på boxning? Bro, jag har tränat boxning ett år när jag var 12, förstår du? Mm. Men sen bro, jag blev lat, jag hoppade av. Förstår du? Du har hoppat av på allting? Ja, jag hoppade av allting. Allt. Du vet när jag var i hemlandet, jag gick inte till skolan. Jag hoppade av i skolan. Okej. Så kom jag till Sverige, så jag till mig själv är Magic Mike. Du är ganska bra kille. Gå till skolan, kanske du har en bra framtid. Men jag ville för länge sedan vara skådespelare och vara YouTuber, fattar du? Så kom jag och vad heter det? Och sökte till utbildning till restaurang i Helsingborg. Jag bor långt från Helsingborg till 2,5 timmar. Jag tar tåget varje dag. Fattar du? Till sist jag tog den... Långt borta. Va? Så långt borta. Det är riktigt långt, fattar du? Så till sist jag tog ett utbildning. Jag gick och såg till restauranger och så. De nekade mig. Sen började jag jobba med sociala medier. Var det Roslag? Du började allting? Ja. Från Danmark. När var det ett år sedan? Två år sedan? 1,5 år. Ja. Den var riktigt fet, den matchen. Den var riktigt rolig. Jag fick... Bror, man gahle mig som fan. Men du vann din match? Jag vann, ja. Fan fuska? Eller någonting? Nej. Han blev någonting. Han var jätte stark. Jag svar på min mamma, killen hade energi för 10 pers. Jag svar, han var riktigt stark. Till sist, du vet, jag tog han boom. Vi fire hela ringen. Du såg den video. Lägg den video där. Lägg den video där. Boom. Vi fire hela ringen. Sen Nabbe tog oss till en till ringen som stängt. Där man kan inte göra någonting, jag sprang hit dit. Han hämtade, du vet, han catchade mig och boom, boom, boom. Vi slog det. Jag skulle ge han en spark. Jag ramlade. För mamma släggen... Jag såg du hoppade, du skulle hoppa. Jag ville lägga Jackie Chan, boom. Du vet, jag ramlade. Han gick på mig, boom, boom. Han gav mig en riktigt strong knä i min ansikte. Boom, fattar du? Sen han trodde att jag svimmat av. Men jag svimmat inte. Han trodde att jag blödde. Det gjorde inte. Sen du vet, de sa till mig, vill du fortsätta matchen? Jag sa 100%, jag vill fortsätta. Sen blev han rädd. Yeah. Han sa han vill inte fortsätta. Han blev trött också. Varför. Han var stor och du vet. Så du vann eller han var? Jag vann. Du vann matchen? Ja, jag vann. Eller nej, bara en match. Men du vet, vi pajat hela ringen därifrån. Sen de hämtade oss inne, fattar du? Sen vi körde omgått till. Alltså, jag behöver bli lite mätt. Jag behöver bli lite mätt alltså. Bror, det finns han. Och där är jalapeno och pommes, tror jag. Ja, ät bror, ät. Får jag sätta den på din tabell? Bror, du ska äta idag på du vet till sig väl, du äter ingenting. Men bror, hur hinner du med allt? Du filmar musikvideor, du gör YouTube, du gör skådespeleri. Hur hinner du? Alltså, skådespel, det är bara en månad om året. Alltså. Vi spelar in det på allt på en månad, förstår du? Alltså, det där är enkelt. Sen musiken, bror, jag går dit varje vecka och spelar in musikvideos. Vi spelar in det, tar några dagar. Förstår du? En, två dagar. Alltså, man tar lång tid. En, två dagar. Alltså. Brukar du skriva lyrics själv, orden själv, eller får du hjälp lite så med föran dina vänner? Jag brukar skriva själv, men ibland så, om vi är några stycken i studion, så du vet, alla kommer med, du vet så, fattar du sig. Jag brukar fråga mina vänner, tycker ni detta är fel, tycker ni, du vet. Så de klart, de hjälper mig också, de ger mig inspiration, de kommer med tips och sånt, men alltså, jag skriver själv alltså. Vilken av dina låtar du tycker om bäst?
skulle ha ett favorit. Jag ska säga min som är bäst. Det är två låtar jag gillar riktigt fett. Vi kan det och Lajador. Lajador. Och också du vet, jag börjat lyssna på dina låtar från den lever som oss. Och det är svårt för mig att välja en favorit på alla de här. Vet du vad grymma med är, bror? När jag tänker på en låt. Äta, bror, äta. När jag tänker på en låt, liksom. Jag tänker alltid på när vi, när, den månaden den släpptes, allt jag gjorde den månaden, så leva som oss. Jag tänker på som hände den månaden när det kom ut, när vi spelade en video, när vi, du vet, jag har den alltid förknippat med sådana grejer, bror. Så varje låt, den har en, alltså, en del av mitt liv. Och så, i mitt minne, förstår du, automatiskt, det blir så. Det är och bror, leva som oss, den tiden, det var mycket fest, kan jag säga. Så, ja, jag fattar. Bror, jag följer det för länge sedan. Jag såg igen, du vet, jag hade ett kul gada varje... Bror, när jag var liten, eller alltså så, 3-4 år sedan, jag brukade lägga ut på min Snapchat när vi festade och sånt, alltså. Nu hade jag inte kunnat göra det. Alltså, bror, jag filmade folk, alltså. Bror, jag filmade alltså, allt. Helt utan filter, förstår du vad jag menar? Bror, jag filmade folk som bass och sånt, alltså, på min story, förstår du vad jag menar? Jag öppnade dörren, de är där inne och bass. Jag sa, ja, vad är ni? Jag flippar med och sånt. Ja. Fattar du? Men nu det du går. Nej, du går inte på Snapchat. Bror, de har ändrat sina sådana. Snapchat, de hade stängt ner mig. Plus, bror, alltså, folk de tröttnade, de sa man slutar filma varje gång, du vet. Låt oss chilla lite. Sen, bror, vad ska man... Det är sant, vad ska man sitta och filma allting för? Men bror, det var kul också att filma allting. Och jag har gamla videos på min gamla lyr. För feta videos. När du spåsar folk, när du spåsar dem... Ja, exakt. Det är jättejobbigt. Bror, lyssna. Nu är jag i Stockholm, bro, vi har festat hela natten, bro, jag har bara druckit Red Bull vodka. Bara Red Bull vodka, bro. Minst kan vara 8 Red Bull, minst. Bro, jag har sovit nu 3 timmar, jag vaknar upp, bro, jag somnat i en fåtölj. Jag vaknar så i en fåtölj, jag ska resa mig upp, bro, ta ett steg, bro, tänker bara, fuck är detta, man. Sätter mig ner igen, tänker chilla lite, bro. Bro, det lägger sig, bro, så fort jag ska resa mig, bam. Efter det, bro. Ja, och också du vet om du tar en energidricka och sen... Ja, du springer eller någonting, bror, du kan svimma av, vet du det? Ja, bror, det är om du tar för mycket. Den röd från mig till er. Jag är 23 år nu, jag har aldrig hela mitt liv drickat en energidrick. Aldrig, jag kommer inte dricka. Jag är inte en energidrick. En sak till jag vill säga till dig, bror, en fråga. Hela Sverige har undrat. Är du singel? Bror... Helt ärligt, bror, vi snackar. Bror, alltså, det... Bror, jag vet, men de vet inte. Alltså, det finns inget rakt svar på den, så vi är... Jo, nej, förstår du det? Men bror, nej, jag är inte singel, jag kan säga att jag är singel. Va? Bror, jag är inte singel, men bror, jag är inte... Jag har inget öppet förhållande, förstår du? Man är same. Jag är inte singel, men jag har ingen... Vi håller det för oss själva, förstår du? Så fattar du med. Men bror, nu du gör konkurs till tjejer. I Sverige tjejer nu... Konkurs eller konkurrens, eller va? Du är svensk, du vet mer än mig. Är det konkurrens eller konkurs? Det är olika ord. På riktigt? Kaos, man. Vi säger kaos. Ja, bror, du vet alla tjejer nu kommer. Bli arga, fattar du? Jag svar på min mamma, det är många tjejer som har undrat om de är singel eller inte. De vill fixa det, min bror. Mina tjejer de undrar alltid om Magic Mike är singel. Sen? Mina tjejer de undrar alltid om Magic Mike är singel. Jag är singel, om ni vill. Bara, du vet, vad ska ni gå till? Jag är singel. Varför ska jag ljuga till er? Jag är singel, jag väntar på er. Bara över 25. Så hur ska de göra om de vill... Kommer jag i kontakt med dig? 100%. Följ mig på sociala medier, allt det finns där. Följ min fucking bror, Don Vee också. Så ska följa mig för att få chilla med dig? Ja. Yeah. Bror, inte så. Bror, vi ska inte... Vi ska bara gå... Är det haram och... Är det halal? Ja, det är halal. Men bror, jag har faktiskt videos på den här. Astaghfirullah, alazim. Cut. Så allihopa, Dona Kebab, de finns i hela Sverige. Var finns de vet? Malmö, Lund, Göteborg, Gävle, Umeå, och de ska öppna snart i Stockholm och
Örebro. Det är riktigt god restaurang i Jesper. Ser ni maten, det är jättegod. Han är övermätt, men han vill äta mer. Vill du äta? Jag har ätit en sån här nu. Och en hamburgare nästan. Ja. Vad är det? Ja, jag åt en... Halv? En halv? Nej, jag åt hela. Det är inte... Det kolla, jag tror att det är mycket kvar i det. Nej, skoja, det är ändå... Halv, halv, du vet. Jag åt halva typ till exempel. Och jag gillar inte så spicy, men jag ska äta det helt. Jag får smaka en sak. Och den är god faktiskt. Han sa, han sa från början, han vill inte äta pommes och han smakar. Bra, kalla, jag tar den här. Ja. Du ser den, alltså det. Jag tar den. Ta den då. Men ta den också nu, också nu. Okej. Okay. Bro, vad vill ni från mig? Vad vill ni med spicy? Vad säger jag? Skål. Ja. Du åt en golfbil. Ja, du åt inte den. Ja, du åt den. Smaka den, smaka den. Nej, det var inte så. Det var inte så spicy. Vem är dina fem toppartister? Polo G. Skulle jag säga. Vem är Polo G? Polo G. Kan. Jag svar på min mamma, jag vet inte vem är Polo G. Okej. Polo G, bro. En young boy, bro. Mycket fett. Bro, det är svårt att välja fem stycken, alltså. För det finns många, men man måste ändå sortera dem, bro. Bro, jag är sån, jag lyssnar på feta låtar, bro, också. Det är så jag har artister som jag vill lyssna på. Bro, vet du, okej, nu ska jag säga några jag lyssnar mycket på. De här är från Mexiko, El Macabellico. Vet du vilka de är? Jag vet inte, jag ska lägga en låt. Riktigt sköna. Så Polo G, young boy. Men bro, jag skulle inte säga El Macabellico är topp 5 fetaste artisten. Bro. Men jag lyssnar på honom mycket, så du menar. Vilka skulle du säga? Jag. Fem? Ja, fem stycken. Jag lyssnar på afrobeat, mycket afrobeat. En artist. Ja, vet du vem jag nu menar namnet? Techno, Diamond, Bonnie Boy och sen så jag lyssnar mycket på svensk hiphop också. Ja, svensk hiphop han är fett, han är fett. Ha? Han är fett. Vem är han? Han är fett. Vem är han? Artisten. Han är fett. Grabbar, jag fattar ingenting. Han är det en person? Ja, han är från området här, svensk hiphop. Är det sant? Ja, han är härifrån alltså. Ja, det är svensk hiphop. Jag tycker han är bra, ja. Ska vi göra en challenge? Bro, jag tänkte säga att du ska göra en challenge. Nej, bro, vi ska ställa sex poster. Och den som flora ska göra den andra bil. Jag vet vad jag tänkte? Vi ska äta kanske den här eller den eller någonting på en minut. Okej, okay, best av tre, okej? Okay? Okej, best of tre. Sten, svart, posse. Sten, svart, posse. Aldrig! Sten, svart, posse. Sten, svart, posse. Sista minne, sista minne. Sten, svart, posse. Vilken? Vad vill du säga? Ska jag välja upp det? Eller ska du välja själv? Bro, jag är övermätt alltså. Varför denna i så fall? Denna här. När jag säger start så börjar du direkt, okej? Okay? En, två, tre, kör! Vi gjorde en mix och vi skålade. Puderade, vi hackade kolla. Bröderna drickade båda. Ingen vill smälla en tvåa. Svitter vi veckan trea. Fast bara men hittade mera. Vi rör oss i Sveriges favela. Grabbarna vet det jag säger jag menar. Vi går under jorden som chapo. Vi gräver ner. Guru aldrig kör. Istället så får jag med mig. Jag vet bro. Magic Mike grym på allt. Ska vi köra en till Sten Sax Posse? Sten Sax Posse. Sten Sax Posse. Sten Sax Posse. Ah, jag förlorar. Vad vill du ska äta? En hamburgare. Ja, på en minut. Klarar du det? Lätt! Okej. Nu ska vi se här. Jalla. Okej. Tiden börjar nu.
e para son Pablo. Oggetto è Isten e Calo, ci singa il mio Glock e mi Sambo. Fa spella Van Damme, dom'è Rambo, dom'è lei che divento hermano. Dom'è la danza me Diablo, Diablo. Bro, det är läckare, följer bestäckningen, vet ingen vittnes som vågar det. Hon gillar att vara med rappare, men spela över för hon fattar det. En brud spelar fin allt i tiden, ta weeden i silly, det är slissen vi kan stoppa dig. Det går inte, bror. Hade drömmar om henne. Mamma, jag är som inte är alltså. Jocke, tack så jättemycket allihopa för att ni kollat på dagens avsnitt. Med min fucking bror Don V. För Don V skull så får vi 2000 för mindre, yani 2000 för Don V skull allihopa. Era mamma kan inte like för Don V skull. Vad är det för maskara? Och skriv ner den, vem vill ni se nästa avsnitt? Yes. Betjo Begra.